det här är ett typiskt bladlusattackerat löv. Så du bara, die motherfucker, die! Hörru du, hur arbetar bladlus? Hur systematiskt är du att attackera dem? Gud vad roligt. Jag och Pernilla kan ju inte relatera till den här pedantheten med trädgården. Eftersom vi själv inte bryr oss om grönt hemma i våra trädgårdar. Vi kanske ska köra såhär spray tan. Vem besprutar rosor? Det är inte min grej. Min grej är mer att ligga och dricka rosé. Ligga och dricka rosé, det lät jättekonstigt. Jag sa det ännu samma mening. Titta, titta, vad är det där? Det här är ett djur. Det är en spindel. Han måste förstå vem som bestämmer här i trädgården. Die! Ha? Trodde du kunde överleva mig? Ovärdeliga är ordet för mina tjejer. Sofia och Pernilla gör ett grymt jobb. Inte bara att de gör exakt som jag säger, utan de kommer med egna idéer också. Så det är ju helt fantastiskt. Ooh, ooh, it's raining.